Välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle köra lite Giant Survivor här i Roblox. Så vi sätter igång! Så i det här spelet så gör man alltså så att man ska skjuta sönder giantsarna. Stora jättar som försökte döda oss. Och om vi måste göra det här så måste jag vara snabb som en katt. Så då blir jag en katt. Jag tror han inte kommer åt den här killen alltså. Men där borta finns det också en jätte som vi måste döda. Vi måste döda han. Liksom, vi kan få pengar för också. Och så kan man köpa bättre vapen också. Så jag vet inte vilken vi ska ta. Vi kan ta den här. Han är snart död. Snart dör den här jätten. Kom igen. Oj, oj, oj. Ja. Vi vill inte ha någon jätte här som försöker döda oss. Yes! Så! Nu är det bara den här jätten kvar som inte är så svår att döda. Eller det kanske är ganska svårt för jag såg precis att... kolla alla grejer! Alltså... Oh, nej. Nej, han är efter oss. Nej, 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 nej. Stick, stick, stick! Nej, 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 nej. Åh, nej, åh, nej, åh, nej. Kan vi köpa nytt vapen? Ja, det kan vi faktiskt. Vi kanske ska spara till, vänta, så, och sen, så vi ska, alltså, låsa upp massa grejer, har vi här också, booster och sånt. Nu har vi köpt en ny vapen, vi har köpt en slangbella. Den är mycket, jag tror den är snabbare faktiskt. Så, vi vann alltså, så jag survivade, och jätten dog. Och några dog då, men, ja. Så nu kör vi ny map. Okej. Okay. Så nu finns... Åh nej! Så nu är det typ en... Nej, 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 nej. Hjälp, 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 hjälp! Nej, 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 ja! Okej, jag vet inte, men jag fick till en... Vad med igen? Okej, men det är en... Vad heter det? Tjuv här. Som är... Som är jätte. Och han måste vi liksom fånga in i fängelset. Vi måste göra så att han var riktigt onött och sen får han komma in i fängelset. Oj, oj, oj. Han skjuter massa, meteorer och sånt. Oj, oj, oj. Kan vi åka en karusell kanske? Ja, okej. Kom igen, vi måste svimma av han så att han kommer in i fängelset igen. Hörrni, han kommer mot... Han kommer! Nej, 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 nej! Nej, jag fastnade. Oj, ja. Okej, så då är vi här inne igen. Jag tror man får börja om hela tiden nu faktiskt. Kom igen. Man får inte fyra den här gången. Ni ser också där uppe. Hans health bar, hans liv där uppe. Så att det är inte så, vi är inte ens på halvvägs liksom. Så att jag har 1000 nu, så nu kanske vi ska köpa en revolver. Okej. Nu får vi se. Nu gör vi två! I skada. Ibland fyra. Jag vet inte. Oh! Han försökte döda oss där. Om vi skjuter i huvudet så blir han... Eller? Jag ska skjuta i benen så att han ramlar. Åh nej, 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 nej. Han är här. Nej! Hjälp. Nu skjuter han mer sådana där. Kom igen. Är han efter oss nu? Okej, nej, han är efter den där killen. Åh nej, han dog! Åh nej. Inte efter oss nu va? Åh nej, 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 nej. Hjälp, hjälp, hjälp. Men gud, vad det så sprängs hela tiden. Ja. Kom igen, vi måste döda. Nu är han inte så mycket liv kvar. Så nu snart dödar vi han, tror jag. Och nej, han är efter oss igen. Döda han, döda han, döda han innan han tar mig. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Hjälp mig, hjälp mig. Ja, nu har vi levelat upp till level 11. Men kom igen, han dör snart. Han är inte döda mig, han får inte döda mig. Yes! Vi klarar oss precis. Ja. Ingen survival där, alltså. Men vi lyckades fånga in honom i alla fall. Så nu kör vi nästa runda. Vi kan köpa nytt vapen tror jag. Bananskjutare ser det ut som. Jag tror, ja, den skjuter bananer. Oj. Och den gör 3 i skada. Och nu verkar det som att vi är här med skaparen av spelet. Ja, precis. Vi måste liksom övervinna. Annars kan han förstöra hela spelet och ta bort det liksom. Men nu måste det vill vi inte. Åh nej, det var han gjort. Okej, vi kan vara i hus. Men vänta, nej, det här går inte. Nu, han är aldrig... Nej, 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 nej. Nej.
Oh, han förstör hela huset! Nej! Oh, ja. Vi lyckades inte survive i den här matchen heller. Den här rundan heller. Men vi kanske lyckas döda han. Kom igen. Det här gör typ 5 skador. Ibland så gör det 5, ibland så gör det 3. Så den här banansprutaren kan vi kalla den. Är väldigt bra. Kom igen då. Okej! Snart har vi han för halva livet. Han går typ som en zombie. Kan vi köpa ett nytt vapen? Ja, det kan vi. Så nu är det här typ en potato launcher. Nej, vi kan inte köpa ett nytt vapen. Okej, då måste vi ha 3500 alltså. Så kan vi köpa potato launcher. Hur det var. Ja, precis. Så den antar att den skjuter potatisar då alltså. Han skickar den här game, vad heter det? Skaparen skickar ju också ut, vad heter det? Meteorer och sånt. Åh nej. Han försöker verkligen döda oss alltså. Han vill verkligen förstöra hela spelet här. Åh nej. Kan vi få ett nytt vapen snart? Snälla, snälla. Åh nej, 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 nej. Han är efter oss. Kom igen, skjut. Åh nej, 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 nej. Skjut, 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 skjut. Oh. Kan vi få... Nu har vi snart råd med den och... Där har vi råd med den faktiskt. Så nu köper vi potato launcher. Så, nu skjuter den alltså potatisar. Oh. Och den gör ju 7 i skada på den här skaparen. Jätten. Okej, okay. Om vi skjuter i huvudet så gör den 14 tror jag. Men jag vet inte liksom inte riktigt. Åh nej, han är verkligen efter oss. Kom igen. Skjut. Det är typ så... Åh nej, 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 jag fastnar. Åh nej. Oh, där. Du ska inte komma undan den här gången. Den här verkar vara ganska lätt, även fast jag drog i början, men det var för att jag fastnade i ett hus, så att det gick inte så bra då, ja. Kom igen då! Du kommer inte... Yes! Nu lyckas vi! Och jag överlevde inte då, men nu kör vi nästa bana. Så nästa är den här. Jag tror det är en spelare. Nej, det är precis han! Det är han där! Så han är typ kopia, den här jätten. Vi får se om vi kan lyckas döda den. Nej, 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 nej. Åh nej, hjälp, hjälp, hjälp. Jag springer, springer, springer. Kan vi inte springa det här? Åh nej. Kom igen. Kolla hörni, han rasar hela stället. Inte bra, inte bra. Kom igen. Nästa vapen är paintball gun. Alltså... Okej, så den kostar alltså 7250. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Han välte hela tornet, han är verkligen efter oss. Alltså han vill verkligen ta oss. Nej, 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 nej. Åh nej, snälla. Snälla jätte. Jag vill inte. Åh nej, vi dog. Okej hörni, så det är en ny mapp nu alltså. Och... Jag tror att den här har vi kört förut, men han hade typ inte gått på oss då. Då var han bara i hörnet och trängde in sig till en annan person. Så snart är vi uppe här i... Så där kan vi köpa paintball gun alltså. Så där. Så nu ska vi se... Oh, den här verkar bra faktiskt. Okej. Okay. Åh nej, åh nej. Den ger 5 i attack. Den är inte lika bra, men den pepprar mer, tror jag. Och vi... Åh, oh, nej, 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 nej. Åh, nej, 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 han är på oss, han är på oss! Hjälp, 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 hjälp. Kan vi gå in här, gå in här. Åh, han var efter oss. Åh, oh, gud. Kom igen nu. Nej, han är efter oss, han är efter oss. Hjälp. Hjälp! Nej, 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 nej. Gå inte på mig, snälla, snälla, snälla. Snälla du. Jätte. Var du nu är. Snälla jätte. Jag vill inte bli dödad igen. Nej! Åh, oh, okej. Okay. Åh, oh, gud! Och vad händer där? Åh, oh, nej. Så nästa är alltså...
Fireworks launcher. Den kostar samma pris som paintball gun gjorde. Så vi... Jag ska bara samla ihop till det. Så kanske vi kommer tillbaka nästa runda. Okej, så. Nu är vi här igen och vi har råd med nästa vapen. Som är... Fireworks launcher. Sådär, så hur mycket ska... Den här tar 9 i skada. Det är inte lika bra som potato launcher. Men den är ganska bra ändå. För att vara liksom så. Och nästa som vi ska köra... Nej! Åh nej! Nej, jag vill inte bli dödad igen, snälla! Nej, snälla. Hörrni, jag tror det får vara nog här nu faktiskt. Kan ni tumma upp den här videon så skulle det väl uppskattas. Kan vi få 10 likes så... glöm inte att prenumerera också. Till, och hjälp mig till 400 prenumeranter. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra, hejdå!